Ja! Oh, nu, ja, oh. Oj, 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 jag blir riktigt salig. Nu måste vi läsa Bibeln. Ja, vi ska fortsätta strax här. Ja, men vi tar väl den här. Vi tar en liten annan vignettfilm som är också oerhört, oerhört bra. Ja, det är inte bara för att jag har gjort det, men jag har gjort den i ett program. Och den, jag vet inte om ljudet är på här nu. Det får vi se, men det kommer här nu i alla fall. Ja, där kom videon. Jesus, världens frälsare. Visst är det underbart. Det är om Jesus Kristus vi talar om och sjunger om. Och han är världens frälsare. Alltså, Jesus som står i boken här, i Bibeln. Han är världens frälsare. Så mycket älskade Gud världen. Att han sände sin enda son. Och han, den här sonen, han dog på ett kors för denna världen. För alla människor som bor på denna värld, på denna jord. Så uppstod Jesus igen från de döda. Och de som tar emot Jesus som bor på denna värld, som finns på denna värld. De som tar emot Jesus Kristus, människorna, de blir frälsta och får alla sina synder förlåtna. Så mycket älskar Gud världen. Ibland så talas det om domedagen, att jorden ska gå under och tidningarna skriver upp det här och sådär. Men jag ska berätta för dig att denna värld kommer inte gå under. Denna jord kommer inte gå under. Det kommer inte sprängas i bitet att atombombskrig. Det kan ju bli ett atombomb kanske krig och så. Det vet ju inte jag. Det kan ju bli ryska krig. Men den kommer bestå för Jesus har en värld som han kommer tillbaka till jorden. Och denna jord har ju blivit skapad i och genom och till Jesus Kristus. Så kan jag hämta vatten. Det är ju illa tvunget. Det är fortfarande tårt ute. Och varmt och svettigt. Och här inne i min sovrumsstudio har jag en lampa där. Jag har lampor överallt, utom i taket. Ja. Så Jesus har en jord som han ska komma tillbaka till. Han har ett land som han ska komma tillbaka till. Han har en stad som han ska komma tillbaka till. Och det landet är Israel. Och det landet kommer finnas när Jesus kommer tillbaka. Och det finns nu och det kommer finnas kvar. Och staden i Israel kommer finnas kvar. Ja, det är helt otroligt. Det är ju fantastiskt. Israel bildades, vad var det, 1948. Och då gick bibliska profetior i uppfyllelse. Det stod i Bibeln att judan skulle återvända till sitt land. Men om de nu ska kunna återvända till sitt land så måste det ju finnas. Och 1948 fick de tillbaka sitt land.